Tack. Hej, vad kul. Det har varit några stycken i alla fall som var nyfikna på det här. Och hur jag jobbar med video. Det här är ju inte på något sätt en patentlösning, utan det här är ju min högst personliga och metod för att jobba med video. Men för mig är det lätt jobbat och tids- och kostnadseffektivt. Tanken med det här är att alla ska få prova på det verktyget som jag använder, Camtasia. Vet inte om det var någon som såg tjejens klippvideo där hon visade hur hon klippt ihop den här filmen. Hon visade ett annat program som heter Premiere Pro. Det är ett helt supergrymt program, verkligen. Och där kan man göra superballa grejer. Men för mig personligen så var det en alldeles för hög inlärningströskel på Premiere Pro, så jag har helt enkelt valt bort det och jobbar med det här programmet istället. Mina filmer ska ju inte visas på Cosmonova och andra biografer, utan de går ju på YouTube. Så att det blir fullt tillräckligt jättebra utbildningsfilmer i med det här programmet också. Man kan ju liksom anpassa programvaran efter vad man ska visa för någonting. Men jag tänkte att vi ska börja med att kolla på det som är målet med workshopen. Nämligen en liten trailer som jag har gjort för en längre film. Den har ni fått, men jag tänker att jag kan spela upp den här. Hej och välkomna till Naturhistoriska riksmuseet och utställningen Fossil och evolution. Jag heter Louise och idag så ska jag ta med er på tidsresa för att se hur det har sett ut under olika perioder under livets utveckling. Är ni med? Det där vrålet är ju superhäftigt, men det finns ju ingenting som talar för att T-Rex verkligen lät så där, fast man kan ju slira lite på det när man gör en ball trailer. Tanken är att vi ska försöka göra ungefär samma sak, göra den här filmen tillsammans här nu. Och den här filmen, hela trailern, den gjorde jag efter att jag hade gjort huvudfilmen. Och om jag ska vara helt ärlig så hade jag faktiskt inget manus när jag gjorde trailern, utan det gjorde jag hade liksom en bild i huvudet av hur jag ville att det skulle vara. Men nu har jag faktiskt gjort ett manus för just den här workshopen, och då så här kan det se ut. Så här skriver jag manus. Jag har en manusmall. Alla ser den nu, hoppas jag. Här uppe så är det lite bara allmänt basic info om vad det är för film, och sen kommer mer i detalj vad man ska höra här i filmen och vad man ska se i filmen och sen vad som ska textas. Det är en enkel mall. Jag gör allting i samma mall. Jag liksom bygger på den vartefter manuset utvecklas. Jag börjar ju förstås med ljud, grovmanus, bestämmer vad som ska sägas i filmen och i vilken ordning det ska sägas. För precis som Lars precis sa här och tjejen sa också, ljudet kommer först. Vad ska budskapet vara i filmen? Om jag inte har ett färdigt pratmanus redan innan inspelningen, vilket jag inte alltid har när jag gör film, därför att ibland så gör jag film med forskare och då får de skriva sitt eget manus. Då transkriberar jag de klippen som jag väljer att använda och lägger ihop innehållsmanuset. Men när jag har bestämt vad som ska sägas så skriver jag textningsmanuset. Först bestämmer jag det där. Sen skriver jag det här. Det blir ofta väldigt långa och omständliga meningar om man ska skriva helt ordagrant vad som sägs. Så jag brukar försöka översätta talspråket till skriftspråk. För då hinner textremsan ligga tillräckligt länge för att man ska hinna läsa. Vi som offentlig institution har ju krav på oss numera att ur tillgänglighetsaspekt texta allt. Jag tror det träder i kraft i september, men vi kör så här redan nu.
det är ju, ja, har man lite svårt för språket eller man inte hör så bra så ska man ju kunna ta till sig innehållet i alla fall. När jag är klar med grovklippningen, alltså ljudet är klart och textningen ligger, då lägger jag upp filmen olistad på YouTube och skickar den länken till dem som ska granska innehållet och textningen. Och då säger jag så här, tänk bort bilden för att då blir det ofta väldigt hackiga klipp. Och medan den är ute på granskning så börjar jag gå vidare och tänker visuellt vad som ska synas i bild för att tittaren ska liksom, för att det ska förstärkas, det som informationen i ljudet ska ju då förstärkas med hjälp av bilder och rörlig bild och stillbild och ibland animationer. Och det här steget kan ju ta precis exakt hur lång tid som helst, därför att det är här man går igång, eller för jag går igång och blir väldigt kreativ och börjar komma på massor med bra och roliga idéer. Men man får begränsa sig, man tar bort ungefär varannan idé så blir det lagom mycket innehåll för att tittaren ska liksom hänga med. Då så, nu har jag chitchattat färdigt om det här. Och jag tänker att vi ska börja jobba. Och vi ska börja med programmet. Och visst har de flesta den här bilden uppe nu. Då tänker jag att då klickar man på New Project här. Är alla inne? Skrik via Lars ifall det är någon som inte har fått upp samma vy som jag har här. Okej, har alla tomt eller har någon slags instruktionsvideo som ligger? Om det ligger en instruktionsvideo så kan man gå in och välja en new project här igen. Om det inte är tomt. Men jag chansar på att alla har tomt nu. Om man kollar på det vi ser här nu då. Så har vi först en typ här, en verktygslåda. Där det står media, annotations, transitions, behaviors, animations, grejer. Här ligger allt man behöver för att göra sin film. Och här ska vi också dra in de här filerna som ni har fått ladda ner. Till det här mediabin som ligger här. Vi kommer återkomma till den. Till höger här är själva arbetsytan. Här ser man filmen. Och den här anpassar sig i storlek efter det första videoklippet man drar in. Man kan genom att högerklicka på den och välja project settings. Välja storlek, men vi struntar i det nu. Och här ute till höger så när man har ett objekt eller en sån här liten legobit markerad på tidslinjen så syns det här lite anpassningar och inställningar som man kan göra på den legobiten ser man här till höger. Och här nedanför har vi det här fantastiska tidslinjen, det är där man bygger hela filmen. Och här ser vi track 1. Och här kommer de här lagren, att man bygger i lager hela tiden. Vi kommer att titta vidare på det också. Det funkar på samma sätt som Premiär, men det är väldigt, väldigt avskalat. Här finns det ett zoomningsverktyg, kommer vi kolla på alldeles strax. Och så lite klippverktyg som ligger här. Och jag vill bara säga, den här pilen, undo, ångra, Ctrl Z på PC, typ den bästa kommandot när man håller på med det här, därför att det är jättelätt hänt att man raderar för mycket grejer eller gör något knas. Ctrl Z så är man tillbaka liksom. Och det kan man kan backa flera steg, det är jättebra. Men om vi då har den här, nu ska vi börja. Om alla har den här mediabin uppe och sen klicka fram mappen video workshop. Så ska vi dra ner lite filer dit. Man kan klicka på import media och så gå det här vanliga sättet man importerar filer. Man kan också bara dra filer rakt in i det här. Och de filerna som vi ska ha är titelbild YouTube. Bara ta och släpp där. Ser ni, då ploppar den upp. Vi ska ha dinovrålet. Vi ska ha introfilmen. Och vi ska ha vit logga. Fyra stycken olika ska vi ha.
Har alla fyra filer i sin medialåda nu? Lars, du får hoppa in och säga om det verkar vara helt kajko. Att jag går för fort fram eller någonting. Yes, ni kan bara unmuta eller och säga vänta. Ja, bra. Lite trögt. Så gör vi. Men alla har fyra filer här nu. Då ska vi ta och lägga den första legobiten eller första klippet på tidslinjen. Och enligt det här manuset som vi hade här så ska det börja med att Louise står utanför museet. Det är introfilmen som ska in. Där ligger även ljudfilen. Då tar vi introfilmen, drar ner den så här. Ner till tidslinjen, släpper man den där. Ser man att det är lite taggar på, det är ljudet som syns där. Man vill gärna att filmen ska börja från början av hela klippet, så då tar vi tag i den. Klickar på den igen och drar den så att den hamnar så långt till vänster som möjligt. Så. Och då ska vi kolla på den här grejen. Den här blågrå ploppen med ett streck som går ner. Det spelar huvudet. Det är liksom det verktyget man använder för att hitta rätt i filmen. Och det kan man ju ta tag och dra i så här. Man kan också starta det så att det spelar. Så. Och man kan starta med hjälp av mellanslagstangenten också. Och det här spelarhuvudet kommer vi se strax. Det läser uppifrån. Så att om det ligger fler grejer här. Så här. Såg ni att då ploppade den in där. Loggen. Då läser den uppifrån. Och lägger liksom ovanpå. Alltså det man, den ser det som ligger överst liksom. Nu vet inte jag hur det ser ut hos er, men hos mig så ser det här videoklippet ut och inte riktigt täcka hela arbetsytan. Då markerar jag det. Då blir det som en bild i vilket i PowerPoint eller vilket dokument som helst. Då kan man ta tag i den så här och göra den lite större så att den täcker ytan. Så. Och vi kollar på det här klippet helt enkelt. Hej och välkomna till Naturhistoriska riksmuseet och utställningen Fossil och evolution. Jag heter Louise och idag så ska jag ta med på tidsresa för att se hur det har sett ut under olika perioder under livets utveckling. Häng med! Så börjar Louise skratta lite där på slutet. Det känns ju så här, det är trevligt och vi hade jättekul när vi gjorde det här, men det vill vi kanske inte ha med i själva filmen, i trailern. Så då ska man försöka klippa bort det där och nu är det ju hur pilligt som helst, i alla fall på min skärm. Så då klickar jag på det här förstoringsglaset. Då blir det en zoomning då först, liksom på tidslinjen. Så att klickar man på förstoringsglaset så får man se hela filmen. Man kan också klicka på de här. Zooma ut och zooma in. Och då var det precis här i slutet som det var lite sådär. Kan man ta tag i den här och så spelar huvudet och så ser man, där skrattar hon till. Det där ska vi klippa bort. Men samtidigt, här säger hon ju häng med och det vill vi ha med. Häng med. Typ dit kanske. Då ställer man spelarhuvudet där man vill göra någonting. Och i det här fallet så ska vi klippa lite. Vi ska ta bort det här sista. Då brukar jag använda det här verktyget, klipp isär. Vi har klipp bort också, då måste man markera en bit av klippet. Men för mig, jag har kommit fram till att för mig det blir mer kontrollerat om jag använder det här klipp isär. För då klipper man bara det som är markerat. Och att markera något på tidslinjen, då ser man det genom att det har blivit gult. Liksom. Då är det klippet man jobbar med. Så nu ska jag bara helt enkelt klippa isär det här. Så att det blir som två. Kolla. Nu var det två. Och den här lilla sista, den ska vi inte ha med. Så då har man den markerad. Gul. Och så trycker man delete. Så är den borta. Plättlätt. Så. Inget garv på slutet där. Är alla med på den?
Nästa grej i ljudmässigt är dinovrålet. Och då drar vi ner det på tidslinjen helt enkelt. Så här. Det är ett ganska långt klipp. Klicka på förstoringsglaset så får man se hela filmen som sagt. Och så här mycket dinovrål ska vi definitivt inte ha. Allt det här är inte dinovrål. Här har vi en ljuduppspelning i vår utställning. Så att jag var ner och tryckte på en fjärrkontroll och spelade in ljudet samtidigt. Istället för att börja rota runt på servern efter ljudfilen. Och då får man en helt oanvändbar bild, men man får ljud som funkar fint. Så att vi får lyssna på det här så att vi märker vad det är för något vi ska använda. Uppenbarligen inte det här. Här kom det. Så kommer det en gång till. Och det finns inget som talar för att T-Rex lät sådär. Däremot så finns det faktiskt en annan dinosaurie som man vet att den kunde låta. Och den lät faktiskt så här. Dinosaurier som hade ett långt horn på huvudet som liksom var ihåligt, så har man gjort en 3D-modell, 3D-utslift typ, i full skala. Hornet var typ 2 meter långt. Och blåst luft genom och spelat in vad det blev för ljud. Det är lite coolt. Men den ska vi inte använda, utan vi ska använda det här superballa dino-typ T-Rex-rålet som det då inte är egentligen. Den här biten här vill vi använda. Och det enklaste sättet nu att bara isolera det ljudet, det är att helt enkelt ta tag i kanten på klippet. Så här, ta tag och bara dra. Så blir det mycket, mycket kortare. Så blir det så litet som vi vill ha det. Så. Enkelt. Och sen flyttar vi det så att det hamnar där vi vill ha det. Direkt efter Louise trevliga intro. Och sen när man sitter och klipper film så lyssnar man på ljudet ungefär 3000 gånger. Så att man kan det utan till slut. Och välkomna till Naturhistoriska riksmuseet utställning på fossil och evolution. Jag heter Louise och idag så ska jag ta med er på hitresa. För att se hur det har sett ut under olika perioder under livets utveckling. Häng med! Ja, det är väl okej ljud. Och filmen står här uppe 22 sekunder lång. Det blir lagom. Men den här bilden här uppe på, den är ju inte fin. Den vill vi ju inte ha. Så att den ska vi täcka. Då tar vi den här stillbilden, titelbild YouTube heter den. Drar vi ner den. Så lägger vi den bara så här, helt fräckt ovanpå. Ligger den ovanpå? För alla. Då ser man så här, den är inte riktigt lika lång som ljudklippet. Och alla stillbilder som man drar ner, som man lägger ner, blir 5 sekunder långa. Men nu vet ju ni hur man gör. Man tar bara tag i änden här. Man kan dra ut stillbilden. Så att den blir lika lång. Och sen var det ju det här med storleken också. Gör man som vanligt i PowerPoint. Bara tar tag i sidorna på bilden och drar ut. Så. Nu vart ju bilden klar också samtidigt. Textning. Nästa steg. Nu ska vi texta det här. Och då behöver man ju ha manuset öppet också. Så att jag försöker hoppa lite emellan här. Jag vet väl på ett ungefär. Om man har 2 skärmar, vilket jag har på jobbet, så går ju det ett tips i det här läget. Men nu har vi hört vad hon har sagt. Hej och välkomna till Naturhistoriska riksmuseet och utställningen Fossil evolution. Den är ju bra. Den meningen är ju superbra.
och blir kort och bra att skriva på textningen. Men sen nästa, jag heter Louise och idag ska jag ta med er på en tidsresa för att se hur det har sett ut under olika perioder under livets utveckling. Det blir väldigt långt och vi har inte så himla mycket tid på oss och liksom lägga den här textremsan så att folk ska hinna läsa den. Så att då har jag helt enkelt kortat ner den väldigt mycket till jag heter Louise, punkt. Vi ska göra en tidsresa tillsammans, komma till olika perioder under livets utveckling. Så där hårt får det bli ibland. Det är bättre än att det liksom hoppar så folk inte hinner läsa, för det är superirriterande. Men en liten textremsa då. Det här går ju att göra på massor med olika sätt att texta. Det finns ju funktioner i YouTube för att texta. Det finns appar för att texta. Jag har valt att göra så här därför att och texta rakt in direkt in i filmen, därför att jag gör ofta någon form av arbetsmaterial till filmen och då är det ett väldigt bra sätt att komma in i innehållet och liksom så att sitta och bearbeta texten. Så att jag jobbar på det här sättet. Sen kan man ju påverka själv också var någonstans textremsan hamnar, om man vill lägga någon animeringar i nedre bildkant eller någonting, så vet man hur långt ner man kan lägga dem om man textar själv. Det är mycket svårare om man skickar iväg på textning, vilket vi gör ibland också faktiskt, eller om man använder någon annan app. Nackdelen med att göra på det här sättet är ju att om det blir stavfel och man inte upptäcker det förrän senare, så får man ju ladda upp filmen igen och då blir det en ny filmlänk. Men har man folk som korrar, så duktiga människor som korrar, och det har jag turen att ha, så är det lugnt. Ja, textrutan. Då får vi gå in på annotations. Och här finns lite olika roliga grejer faktiskt. Det finns dels såna här rutor med text i och ser ut på olika sätt. Och sen finns det ett gäng olika pilar som kan vara bra att använda om man vill peka ut något i sin film. Lite olika former om man vill markera någonting. Här kan man blurra om man vill. Och man kan göra lite olika saker med det här. Här finns lite sketch motion. De här grejerna liksom, de ritas ut automatiskt. Här kan vi ringa in Louise. Så. Sådana grejer finns också. Men vi ska ha en textremsa. Och här behöver man inte bry sig så mycket om färg, utan det är formen som är intressant. Och här vi vill ha en rektangel, eller jag vill i alla fall ha en rektangel. Som jag lägger på. Och om spelarhuvudet här står, de här grejerna, om man bara drar in dem direkt på arbetsytan, så ploppar de upp precis där spelarhuvudet står. Och det passade ju rätt bra i det här läget. Om man drar ut den och gör den stor. Den är blå. Vilket inte är jättesnyggt. En textruta vill man ju gärna ha lite diskret. Så jag brukar göra dem svarta. Då blir de ju inte jättediskret. Men om man ändrar på opaciteten, alltså genomskinligheten här. Jag lägger dem på runt kanske 40%. Då får man en lite mörkare bakgrund, men det blir bra, och det blir bra kontrast på texten. Och sen sådär. Dra ner den, gör den lite mindre. Det är på inställningarna här ute som man gör det när man har markerat den här rutan. Sen kan man ändra på texten. Då får man välja A istället. Och den här texten är jättestor. 70 är den. Det kan man ändra genom att dra i det här reglaget. Eller man kan ändra genom att skriva i rutan. Jag brukar ha ungefär 50, ganska lagom storlek. Då kan det bli två rader här nämligen också, vilket är bra. Är det lugnt eller går det för fort? Nu är du mutad. Lars, du är mutad om du sa något.
Det är besvärligt när man har två stycken datorer och trycker på fel tangentbord, ni vet. Just det. Ni får gärna bryta in och ställa frågor här nu. Om det... Ja, visst. Gör det. Framförallt hojta till om det går för fort eller om det går för långsamt, Anna, eller någonting. Jag kan nämna Anna Hadders fråga. Hon fick inte upp alla textrutor. Jag vet inte. Nej, de här. Då får man gå in i den här. Det står style här. Okay. Och så får man välja all. Det börjar med basic nämligen. Men går man in och väljer all, det glömde jag säga. Förlåt. Läste det sig då? Vi hoppas det. Madeleine undrar, hur får man fram den högra rutan? Jag har ingen sån. Ja, det är när man markerar klippet eller den legobiten som man vill jobba med. När den är gulmarkerad, då kommer inställningarna upp för den, som, för den rutan som man kan, som man kan göra inställningarna. Nix, säger Madeleine. Jag vet inte vad det betyder. Den här, när jag har den här, om inte någonting är gult på tidslinjen, gul kant, då syns det ingenting i den här rutan till höger. Men så fort jag markerar någonting med gult så kommer det upp inställningar som man kan göra. Om jag klickar på vilken som helst utav de här så kommer det upp vilka inställningar som man kan göra. Jag tror att jag ska trycka på properties först. Ja, det kan man behöva göra. Mm. Sant. Den föreställningen hade jag tänkt inte på det. Sorry. Tio. Han undrar om man kan synka ljud och bild i efterhand i det här programmet. Eller måste man till exempel ha intervjuer ligga i videon från start. Tänker att man kan kanske spela in ljud externt från kameran. Det går absolut att synka ljud och bild. Man kan dela upp dela upp ljudet och bilden. Och så kan man plocka bort bildljud och man kan flytta ljudklipp och sådär. Så att det går alldeles utmärkt att göra det. Ja. Och visst har ni filmat med mobil? Det här är filmat med mobilkamera och mobilheadset. Just det. Och det är E18 man hör i bakgrunden. Den underbara E18. Jag fick inte bort allt i audition. Okej. Ska vi gå vidare? Eller ska vi vidare. Ska jag göra det här med rutan en gång till? Textrutan? Jag gör gärna det. Jag skulle gärna vilja ha den här bakgrunden. Ja. Jag tar bort min textruta och sen gör jag allting igen. Får jag fråga en snabb sak med Anna-Karin här? När man hade klippt ner dino-ljudet, om man klippte liksom början, drog in, så fick jag inte ut den igen om jag ville ha den pyttelite längre pausen innan. Liksom. Mm. Det borde gå. Ska gå bra. Eller så flyttar du på dino-ljudet. Fick du ett hål? Nej, då fyller det på efter istället. Eller så här att jag flyttade hela ljudet så att det fyllde på det som kom efter. Men jag fick inte fram det som var... Om du drar, då får du dra i framkanten. Ja, det var det jag gjorde. Men det funkar inte. Ja, men då var det nog bara något jag hade klickat fel. Men det ska gå i alla fall. Det ska gå att göra så, absolut. Mm. Du tänkte Tack. Helt rätt. Ska vi göra den där textrutan igen då? Jag valde den här. Först valde alla där. Properties i klickat så att man får upp den där rutan. Den här. Tar den blåa textrutan och drar ner den. Så den hamnar på tidslinjen. Lägger den där man vill ha den. Så. Och sen hade vi properties. Texten var lite stor. Den kan man ändra här. Nu har jag texten A1 markerat. Eller 50 och trycker enter ganska lagom. Och sen färgen på textrutan. Väljer man det här pratbubblan och färgen fill. Svart. Och ändrar på genomskinligheten om man vill. Typ så.
Alla med? Ska vi skriva in texten? Det är som att skriva i vilket program som helst. Man får dubbelklicka i rutan så att texten blir markerad. Och vad var det nu hon sa? Det var ju det man skulle komma ihåg. Hej och välkomna till Naturhistoriska riksmuseet och utställningen Fossil evolution. Nackdelen med att bara en skärm här nu alltså. Hej och välkomna till Naturhistoriska Riksmuseet och utställningen Fossil och evolution. Punkt. Kan man klistra in det här ifrån en färdig text? Ja, det går att göra. Men då får man vara beredd på att formatera om texten igen. För det kan bli... Då går in i... Nu har vi valt 50 här i storlek och då man kanske har 12 när man skriver. Och svarta bokstäver där och vita bokstäver. Det blir... Det är klart att det går. Man får markera och formatera om texten bara. Det är inte så svårt. Okej. Okay. Ja, jag brukar tycka så här... Det här blir så här lite lång och jobbig rad att läsa. Kanske göra två rader av det. Så ser det lite, så blir det lite mer lättläst. Tänker jag. Det är tyck och smak. Men det är jobbigt att läsa långa rader. Här kan man ju skriva vad man vill egentligen. I det här läget. Sen, nu kommer det roliga. Måste man lyssna på det hela alltihopa en gång till. Så, ja, ni kan ju förstå, när man sitter och animerar och grejer och tittar fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka, så kan man filmerna utan till slut. Hej och välkomna till Naturhistoriska riksmuseet, utställning på sidan. Så länge pratar hon och texten ligger ju inte kvar så länge. Då tar vi till det här gamla tricket igen. Ta tag, markera så att textrutan får gul kant. Och ta tag i högerkanten och dra den bort till där spelarhuvudet står. Spelarhuvudet är jättebra att använda som verktyg för att få, jag menar, när man ska dra ut saker och sådär. Markering liksom. Så, nu pratar hon och texten ligger hela vägen. Men vi har ju lite kvar. Hon säger ju mer. Vi behöver en ruta till. Men nu har vi redan gjort alla de här inställningarna. Så nu behöver vi liksom inte göra om det, utan nu kan vi bara helt fräckt kopiera den här rutan som vi redan har. Ursäkta. Ja. Jag tappade hela min filmbild. Jag vet inte riktigt vad jag gjorde. Nej då. Är hela klippet borta? Det var det här med backar du sa, det kan man ju prova. Ja, exakt. Ctrl Z. Eller backpilen som är längst till vänster här. Mm. Det är alltid bra. Så fort för mycket försvinner, så Ctrl Z så kommer man tillbaka. Det, ja, textrutan och det försvann, men det är fortfarande svart i själva kanten. Ligger klippet kvar på tidslinjen? Ja. Vart har du spelarhuvudet, så att spelarhuvudet står över filmen? Ah, bra. Mm. Mm. Toppen. Tack. Då kan jag gå framåt igen. Ja, då kan du trycka Ctrl Y tror jag, så hoppar du framåt och gör dem där. Då kommer textrutan tillbaka. Yes, tack. Mm. Ja, den här härliga textrutan. Vi vill inte göra alla inställningarna en gång till. Eller hur? Det är ju jättetråkigt. Så vi gör helt enkelt, man kan högertrycka på den, man kan trycka Ctrl C som är kopiera. Men högerklicka, copy. Och sen kan man helt enkelt högerklicka igen och trycka paste. Och då kommer den här att läggas in precis med början där spelarhuvudet står. Nej, det gjorde den inte. Det brukar den göra. Där kom den. Och man lägger den vid spelarhuvudet.
kan ju ligga där i sig ändå. Och här säger hon ju andra saker. Nu ska du inte stå hej och välkomna längre, utan nu har vi den här andra. Jag heter Louise, vi ska göra en tidsresa tillsammans till olika perioder under livets utveckling. Här får vi nu ta i några omgångar tror jag. Jag heter Louise, vi ska göra en tillsammans till olika så. Jag fick till det tror jag på första. Jag heter Louise. Vi ska göra en tidsresa till olika perioder under livets utveckling. Ja. Så. Har alla hunnit skriva in något? Sen en radbrytning kan ju se fint ut här också. Förslagsvis efter kommatecknet. Så blir det lite lättläst och så. Nu behöver vi inte lyssna igenom hela klippet från början. Därför att vi vet ju vart förra textrutan tog slut. Och då kan man ju liksom se här på ljudet på introklippet. När hon börjar prata igen. Det gör hon ju där. Här. Då kan det vara lite snyggt att lägga så att textremsan liksom bara ploppar upp precis innan hon börjar prata. Så. Så ska vi se. Jag heter Louise och idag så ska jag ta mig ner på en tidsresa. För att se hur det har sett ut under olika perioder under livets utveckling. Häng med. Och den här sista lilla kronan här, där säger hon ju häng med. Det har vi inte textat. Så vi kan ju dra den dit kanske. Så ligger det text. Och häng med, ja kan man texta eller så textar man inte det. Så. Vi ser vad är klockan. Ja men det här går ju bra. Har alla fått med textremsa nummer två? Nej, jag har missat var man fick in texten överhuvudtaget. Alltså, rutan har jag på plats, men var yes. Du dubbelklickar i rutan så markerar du texten som eventuellt ligger där från början och sen skriver du. Okej, tack. Ja. I den där filmen som jag gjorde så gjorde jag en liten bubbla typ som kom upp med kolla trailern eller kolla filmen. Eller signa upp tror jag det står den där. Då använder jag den här, om jag är inne i annotations och den här gula tankebubblan, den har jag använt. Och nu la jag den här borta på Dinovrålet, om jag ställer spelarhuvudet här borta på Dinovrålsavdelningen så ser ni vart den hamnade. Och om man inte vill att de här plopparna ska vara med, då kan man bara liksom ta tag i det. Man tar tag i det nedre och bestämmer vart någonstans de ska vara. Bara dra in dem innanför så syns de inte. Och sen funkar det som i PowerPoint och Word och sådär, att man bara kan bara dra runt med grejerna. Och gör saker större och mindre. Och vad ska man skriva här? Kolla via
länken ovan. Här är det i inlägget till exempel. Kan vi säga. Det här var ju en Facebook-trailer som vi gör. Då lägger man den på något ställe som man tycker ser bra ut. Bara dra runt. Om man inte vill ha en gul, man kanske har någon annan färg som man föredrar. Så har man properties öppet. Man väljer egenskaper för själva pratbubblan. Man byter färg på den. Oh, grön, turkos. Man kan också välja att ta det här pipetten och ta en färg. Och nu råkar den här orangea färgen vara en profilfärg som jag har använt, så att då tar jag den. Då blir vår grafiska formgivare glad också. Och vill man att den här kan liksom få komma upp på ett lite coolt sätt. Man kan göra övergångar kallas det för. Och då använder man i verktygslådan här borta till vänster, transitions. Då ser man här, kan man välja lite övergångar. Tjejen pratade ju om att det raka klipp är det bästa, och det är ju verkligen så. För att håller man på att göra sådana här olika övergångar mellan bilderna. Men ni vet hur det blir, om man kör massor med konstiga övergångar i en PowerPoint-presentation, så blir man ju helt snurrig om man sitter och tittar på det. Men ibland så kan det ju vara lite roligt att ta någon sån här övergång. Jag brukar använda den här fade, så blir det lite så mjuka övergångar mellan klippen. De andra brukar inte användas jätteofta. Men nu ska vi slå till och göra någon rolig. Vi kan ta stretch. Den är rolig. Vi ser den kul ut. Man håller muspekaren över den, så får man se en liten preview på den. Så tar man den här övergången som man vill använda. Vi tar stretch. Och så drar man ner den på tidslinjen. Och då blir det liksom gult på alla ställen där man kan lägga in en övergång. Det vill säga inte på ljudklippen utan på alla bildgrejer. Och nu är det ju på den här orangea cirkeln som vi vill ha. Den ser man ju i början på det här klippet, där ligger den. Så la jag en övergång på den där. Då ser hur det ser ut. Ja, till exempel så. Sen kan man ju leka runt och lägga som sagt övergångar där man vill. Men inte så många, det blir inget bra. Sista grejen som jag brukar göra och som jag tänkte ta upp här, det är att lägga på en logga. Därför att man vill ju gärna visa vem som är avsändaren av materialet. Så att de ser att det här fantastiska materialet, det här var ju fantastiskt, och vart ska jag leta för att hitta mer lika bra material? Och då ser de loggan lite fint uppe i ena hörnet. Då tar man loggan. Och så drar ner den på tidslinjen. Och den här vill man ju ha, den ska ligga liksom ovanpå allt annat. Så den måste få ett eget lager, då blir det några tomma lager här emellan. Så, men den måste liksom, man vill ju ha den över hela filmen, loggan liksom. Så då får man ta den och så drar man den hela vägen bort tills det tar slut. Nu ligger loggan i hela filmen. Kolla, här är den. Mitt i bild i för sig, det är ju inte så bra. Men den ligger här. Ett bättre ställe för loggan. Då får man gå in på arbetsytan och liksom dra upp den. Jag brukar tänka så här, litet frimärke i ena hörnet. Så att det syns men inte liksom tar över. Man kan ju lägga den vart man vill, men de nedre hörnen, där har man ju textremsan. Så då funkar den fint. Och genom att lägga loggan på det absolut översta lagret, då försäkrar man sig om att den syns genom hela filmen. Går det bra? Ordet är fritt. Okej.
Så jag antar att det går bra. För, alltså nu har vi en trailer här. Inte exakt den som vi kollade på i början, men den är ändå ganska lik. Då ska vi liksom spara den här. För att det vore ju förhärligt om allting bara försvann. Man ska alltid spara, det ska man egentligen göra redan från början. Välj File och Save. Och då kommer den här upp i, öppnas videoworkshop-mappen. Det är väl bra att den ligger där, tänker jag. Och så bara väljer man exempelfilm kanske. Nu kommer den här intressanta rutan upp. Det är bara att trycka OK. Den talar om att nu har du sparat projektet, men det går inte att titta på utanför programmet. Utan för att göra det så måste vi ju rendera, kallas det för. Och det betyder att då packar programmet ihop alla de här legobitarna som vi har nu lagt i den ordning som vi vill ha dem. Och på de lager där vi vill ha dem, så att det som syns, det som vi vill ska synas, syns i bild. Och då kan man säga, då går liksom programmet igenom, precis kör spelarhuvudet igenom här hela filmen och paketerar så att det blir rätt grejer som syns. Och den här hoppackningen eller renderingen, den tar alltid mycket längre tid än vad man tror. Minst lika lång tid som filmen är lång. Och är det mycket, många lager, att man har gjort mycket animeringar och lagt på många grejer, då tar det längre tid. Men den här ska inte ta så jättelång tid att rendera. För att få ut den då i ett format som man kan lägga på YouTube, till exempel MP4-format, då väljer man Share. Och sen i det här fallet, så för att göra det enkelt för sig, så väljer man Custom Production. Och New Custom Production. Får man upp en liten ruta. Där är en Production Wizard. Himla kul. Här kan man välja videoformat. MP4 är förinställt. Så att den är jättebra, den tar vi. Klicka nästa. Nästa ruta är om man vill ha så här kontroll. Sån här videokontrollbar längst ner. Det finns sådana i alla uppspelningsprogram och det känns liksom bara helt onödigt att lägga in en extra. Så att den här är alltid för iklickad, men produce without så försvinner de. Nästa. Här kan man lägga in vattenstämpel eller logga om man vill, men då kan man inte styra helt själv över exakt hur stor den blir eller exakt var den hamnar. Så att nej, här är det bara att trycka nästa. Sen, så nu ska vi bara tala om vart någonstans den ska lägga sig. Kollar man på mappen. Och ja, videoworkshop. Det blir väl jättebra. Och sen klickar man slutför. Och då märker ni att det här tar ju längre tid än 22 sekunder. Det är liksom bara att vänta. Och nu är det klart. Och så får man klicka slut för. Och sen kan man öppna sin videoworkshop-mapp och där ska det ligga en ny mapp. Den här, det blir en ny mapp liksom varje gång. Och här ligger exempelfilmen. Hej och välkomna till Naturhistoriska riksmuseet på utställningen Fossil och evolution. Jag heter Louise och idag så ska jag ta med er på tidsresa för att se hur det har sett ut under olika perioder under livets utveckling. Häng med! Så! That's it.